Sjukhusclownen Boel Betula kommer inswishande på en stol med hjul. Hon börjar undersöka en tub och ett plåster hon hittar. Boel kavlar upp sin skjortärm och klappar på blodådrorna i armvecket. Hon skruvar av korken på den lilla tuben och klämmer ut salva i armvecket. Hon sätter ett genomskinligt plåster över krämklicken. Boel tittar på sina blodådror på handen. Hon tar ett plåster som hon sätter på handen och klämmer dit ordentligt. Boel är glad och nöjd. Titel: Bedövningssalva. Trollar bort känseln i huden så att sticket känns mindre.